Hej och välkomna till sommarens nyhetsbrev. Vi sänder direkt ifrån politikerveckan i Järva. Där vi mitt nu, vi är halvvägs igenom här och vi är med i föreningstältet tillsammans med massa andra organisationer här i Järva. En fantastiskt bubblande stämning och riktigt givande har det varit så långt. Lite grann om månadens eller den här nyhetsbrevet, de teman som vi tar upp är lite grann bakåtblickande. Vi vill bland annat berätta lite grann om vårt Mellanösternbesök, berättelserna därifrån när vi nu hade tre stycken libaneser på besök, nämligen Assad Khaftari, Haider Amatcha, Mohammad Gabris. De första två som har varit med i Fighters for Peace efter det att de tidigare har varit fiender på varsin sida försonats och försöker berätta nu, sprida sin berättelse framförallt för de som man försöker närma sig aktivister för att fredsstifta tidigt. Camilla Nelson från Norge har jobbat länge med att försöka få hit dem och tillsammans nu med oss och med Storbritannien fick vi så till möjligheten att ha dem hit. Tillsammans var tanken med två systrar ifrån Syrien. Tyvärr fick de i sista stund inte utresetillstånd utan fick stanna kvar och vara med via Skype istället. Spännande veckor och lite grann kontentan av det vad vi har lärt oss ifrån detta är bland annat att modersmålet är nyckeln för att nå djupare in i samtal med varandra. Vi behöver mer information om avradikaliseringsprocessen. Och det tredje är att Assad har fortfarande visionen om att få komma tillbaka igen med sin Fighters for Peace för att träffa mera radikala grupper och berätta sin historia om det för att få dem att tänka ännu ett varv. Sen så har vi också jobbat vidare med ett EU-projekt som handlar om att lära sig ifrån nyanlända, att lära sig själv och lära sig av nyanlända. Vi har jobbat här i Sverige tillsammans med Kista folkhögskola och EU-projektet har sedan samverkat med Spanien, Turkiet och Storbritannien. Det handlar lite grann första året här om att hitta nya metoder för att stödja nyanlända i återuppbyggnaden av sina liv. Och det här första året nu är en handbok. Varsågod, ta en liten cola där när du ändå har chansen. Jag tror att kompisen behöver den också. Ta två. Jag och systern. Ja, det är bra. Ta varsin här nu. Är det bra eller? Härligt. Som sagt, första året handlar om att få till en handbok för lärare och elever, men framförallt för lärarna. Hur ska man bättre jobba som vuxenutbildare mot de här nyanlända grupperna? Sen har vi också i april haft någonting som vi kallas för Hack for Sweden. Hack for Sweden är egentligen ett samarbete mellan 30 myndigheter som har kommit ihop för att tillgängliggöra sin öppna data och försöka identifiera vilka utmaningar finns i samhället och hur kan civilsamhället och medborgare bli en del av att hitta lösningar till det här. Självklart finns det i ett hackathon som var ett hack en digital komponent i det att man försöker se hur kan vi använda datan, illustrera det, hitta lösningar till det. Där var vi IOC Sverige med som enda representant från civilsamhället. Något som man nu kommer fortsätta att utveckla. Och från att ha varit en gång om året kommer det nu bli fortlöpande 365 dagar om året. Kallas nu för Hack 365. Vi var där. Pratade en hel del och försökte initiera projekt om delaktighet, mångfald, mental hälsa, kulturarv, tillit och förtroendebyggande i samhället. Hur når vi dit? Resultatet av det var att jag har fått ett utökat arbete med olika myndigheter, inte minst under Almedalen som vi kommer fortsätta den processen och vidare sen i höst. En annan punkt som har med samma inriktning, och nu pratar jag om trivsel i mångfalden och nyanlända. Vi har fått projektmedel från Länsstyrelsen till att driva ett projekt som kallas för TIA. Det är en förkortning av tidiga insatser för asylsökande.
Vi kommer jobba till samarbete med Sigtuna kommun och över hela Stockholmsregionen nu initialt med en målgrupp om upp till 6000 asylsökande. Vi söker vidare till Göteborg och hoppas att vi kan få ett samarbete också med Västra Götalandsregionen. Men här uppe så kommer vi jobba framförallt med kultur, kulturarv, sagor, hälsa, må bra aspekten, natur och fredsaspekten. Vi kommer att ha en rullande buss för fred och också få till fredscafé och språkcafé i den processen. Lite grann specialinriktat mot unga kvinnor eller mödrar, men självklart så blir det hela målgruppen som förstås till 90% består av unga män. Några av de sista punkterna här. Vi och undertecknad har jobbat en del med ett europeiskt nätverk för barn och ungas välbefinnande. Och det är någonting som har uppstått ur CATS, Children's Actors Transforming Society-processen. Nätverket heter Learning for Wellbeing. De har nu startat upp ett nytt magasin som försöker att fokusera på teman som handlar om hur vi kan skapa och uppmuntra inkluderande och stödjande samhällen, framförallt för våra barn och ungdomar. Där fick jag nu förfrågan om inte jag kunde skriva en artikel på ett litet udda tema, kanske inte för mig men i sammanhanget, under temat hur kan kulturen, konsten och kulturen, vad är konsten och kulturens roll att spegla levande system i samhället? Ja, den är lite komplicerad den där, som ni märker. Uppgiften var att skriva en artikel och att använda konsten, kulturen som olika uttrycksmedel i skrivandet av den hela. Ni kan hitta en länk på nyhetsbrevet där ni kan läsa den artikeln. Passa på att titta in också, för det finns fler inom IOC som är med och medverkar. Nick Foster ifrån Co-forum och flera. Slutligen som sagt, vi är på politikerveckan i Järva. Mycket flöde. Vi kommer att avsluta här om en halv vecka och om en månad. Så det är dags att dra vidare till Almedalen där vi kommer samverka med initiativ samutveckling, med dialogsamtal, många olika seminarier. Därefter så är det full fart på sommarkonferenserna i K och efter, sen när vi kommer tillbaka för de av oss som eventuellt är där, så kommer vi i augusti medverka under kultur och kulturfestivalen, ungdomsfestivalen i Stockholm. Vi har två föreställningar den 14 och 16 augusti i vårt tandemprojekt med Ukraina som kommer hit och spelar en föreställning utifrån ett manus som vi skapat här med målsättning att stärka kvinnor, unga vuxna för att ta sig an personliga utmaningar. Grundstorien är ett kulturarvsberättelse om Ingegerd Olofsdotter. Så har ni möjlighet och tid, välkomna till Stockholm Kulturfestival, ungdomsfestival, vecka 33. Det var väl allt för den här gången och se fram emot att återknyta i höst. Ha en härligt skön sommar. Tack!